Akkurat nå brenner det i Storfjelltunnelen, og vi har fått bekreftet at en tankbil er involvert. Her et opptak som ble tatt like før brannen oppstod. Den filmet av noen som kom seg ut. Kom igjen. Ta den. Ta den. Ta den. Hei. Tunneln. Vad menar du Lisa i tunneln? Jag såg ett klipp på TV. Någon som hade kommit sig ut hade filmat frön där inne. Och hon står utanför expressbussen. Jag är 100% säker på att det är hon. Satsa på bussen till Oslo.